Vid 1:30 idag kör en bil med husvagn förbi nedfällda bommar och faller ner i vattnet. Olyckan sker vid gamla Stäketbron nordväst om Stockholm. Bilen sjunker men husvagnen flyter. Två personer räddas ur vattnet och förs till sjukhus. Det är oklart vilka skador de har. Enligt brandförsvaret finns inga tecken på att fler personer ska ha befunnit sig i bilen, så dykningarna har avslutats. En kranbil är nu på plats för att lyfta upp bilen.